Sahlin och så målskytt eller Tarenius och så kommer Janne Zaugg och så är det 3-1. Ja men vilken... Bischofberger bjuder Zaugg och fritt lägger och mål. Nikola Bischofberger har ingen rolig. Istället så, det är 6-5. Zaugg står helt utanför mål. Zaugg gör 10-6. Och farten gör avslutet. Oj, vilket misstag av Stell. Och Zaugg kan ju börja lägga in 11-7. Ja, vad gör Erik Stell? Bekymren för Tanetli. Sölven väljer att spela, men då mot Zaugg. Och 2-1 lägger Zaugg på själv. Och sätter den också. Gör Zaugg efter ett väldigt misslyckat uppspel på. Zaugg ändrar på det. Ja, det gör han. Han gör sitt andra mål i matchen. Det kommer i powerplay med 34 sekunder kvar. Utan nu tar en målvakt. Ska det rendera? Då slarvar man och då kan man definitivt punktera matchen. 3 mot skytten. Han gör det också. Vi har 2-siffrigt i. Där åker Jon. Gör på en dans bland annat. Det är målskytt. Och nu kan det bli mer dans. Och jajamensan, visst är den. Jan Zaugg bryter den passningen. Man ser statistik och meriter och allt möjligt. Samtliga matcher förra säsongen. Nu är det Jan Zaugg som klipper iväg avslutet. Gör mål efter 5-0-6. Istället för Mullsjö. Jan Zaugg. Och så kommer ett avslut och så kommer ett mål. Reducerat till 3-5. Det är Larsson. Linjen. Larsson. Har en svår väg och här kan det straffa sig igen. Jan Zaugg. Zaugg. Prick skjuter in 5-3 för Mullsjö. Man dräller lite med bollen. Zaugg tar den och det är 2-0. Och det är tyvärr för Dalens del. Ja, men jag tar tillbaka bollen nere på egen plan halva. Oj, vad händer här? Är det missförstånd? Det finns också Malmqvist och det finns. Ja, Zaugg som gör målet. Kommer någonting här? Ja, titta! Det gör det! Med 4 sekunder! Och Zaugg sätter den här bollen. Det är kvitterat. Istället för att hålla räkning av kvitterat. Då tarvar man. Då är det ett nytt läge för Jan Zaugg. Och han behöver inte många lägen. Och så här kommer då Mullsjö Tarenius. Och han är nytt för det skottet, Pettersson. Han kastar roll på Jan Zaugg. Och Zaugg tackar för den bollen från Pettersson. Bollen är något för långt ifrån sig där. Då vänder det åt andra hållet. Men man är väl samlad då när Jan Zaugg kommer. Men det kvittar ju! För Jan Zaugg hittar den där luckan till 4-4. Jonsson. Innan tillfälligt. Men här är Mullsjö på nytt. Hedlund. Palmqvist. Och Tarenius och Zaugg. Väljer en passning mot Palmqvist som löser det mycket bra. Zaugg på bort och den är i utsidan och sen i mål. Det är 5-1 Mullsjö. Streak, men nu sitter den för Jan Zaugg. Sätt en gång. Zaugg får läget och då gör mål igen. 4-2. Tarenius som kommer. Tarenius passar Zaugg och då är det här för Jan Zaugg. Senaste och då sätter Jan Zaugg. Röd mur där som hjälper Jansson. Hjälper hon är Jan Zaugg. Nej, det gör det inte. Han kan skjuta genom allt alla. Han skjuter igen Jan. Edlund och de har fulltaliga och så stala. Men det är det du kommer in. Och kolla på den där! Vart att han fick träff på bollen. Så de har bättre mycket i bollträffen nu då. Zaugg som heter den här fast. Ni väljer att skjuta själv och det gör ju rätt i. Och det är en reducering. Han gör mål för andra matchen i rånen. Och återigen upp på Hedin. Skickar där via Eriksson. Och han har Zaugg och då sitter den. Ja, Jan Zaugg gör mål. Det är folk i vägen i bollbanan. Det ser enklare ut än vad det är. Och här vänder det på spelet. Det är Jan Zaugg i mål. Mullsjö kvitterar 4-4 efter 4-0-5. Jan Zaugg. Det är så för Andersson. Det är Dalens
skull så och det offensiva spelet så Jan Zaugg med backhackstacken i mål. Det är 6-4 för Mullsjö. Det är ett slarv här från egen planhalva. Här svänger det. Zaugg, och vilket skott av Jan Zaugg. Det är 2-2. Där har vi Jan Zaugg. Och ser så han liksom borrar in. Fokar på sargen så är det att hoppa in i alla fall. Här kommer Jan Zaugg med full fart. Skjuter i mål. Jan Zaugg, tvåmålsskytt, tidig reducering i hela matchen idag. Det är Albin Sjögrens karriär att han gör poäng i match. Jan Zaugg kan hitta på saker från den här ytan. Titta på Jan Zaugg, tremålsskytt i matchen, 6-4 mål. Gustafsson har bestämt sig för att ta den förbi noll för försvaret. Ut på vänstersidan, får ingenting med sig, tappar klubban mot Robo och hämtar den. Giske sen för Jan Zaugg. Gustafsson är borta, det är Viktor Andersson, men det hjälper inte Jan Zaugg för en reducering. Gustafsson. Här behöver han fullfölja ordentligt. Ja, gör man också. Jan Zaugg, och då är det tid att reducera. Bollen är inne. Det är 3-8 efter 39 sekunder. Ja, det är lika säkert som Sjögren. Han sätter upp den i krysset precis som Sjögren gjorde. På samma ställe i alla fall. Kvitterat till straffet.